En liten annorlunda morgon här. Oh no. En liten annorlunda morgon, vi ser varför. Här har det skett ett mirakel. Ingrid har fått barn. Oh. Lilla Jesper, vi har fått ett litet mirakel här i natt. Pappa fick ett samtal klockan 6 i morse, åkte hit och så har vi fått vår lilla första bebis här, vår lilla bebishet. Vi har döpt den efter mig, så den här lilla Jesper. God morgon. Nu är vi på väg här in till staden igen. Jag ska laga mina byxor, vi ska köpa lite, vad fan ska vi göra? Kolla soffor, router och massa grejer. Men som vanligt här så är det någonting som är med kaos och nu är det trafiken. Nu har presidenten valt att alla ska träffas här i rondellen. Så att nu står de och dansar här i rondellen. Får ni se lite hur det ser ut då. Alla de här får betalt för att vara här. Kolla hur de där grabbarna dansar där uppe. Så här ser det ut då. Det är kaos. Där då, nu är vi inne på marknaden igen här. Nu ska vi se här, här är Goban och här är jeans och kolla där. Där Jesper. Jag vet inte riktigt, vad säger han? Jag ska gå och fråga Linne. Ja, det är bra pris för äkta boss jeans. Men vänta, nej, pruta alltså. Ja, men jag har redan prutat. Ja, okej. Så här är soffan som jag beställt. Den är svarta här. Den är de gjort för hand då. Man får måttbeställa dem hur man vill ha dem. Det kostar 4000 spänn att göra. Så att det är kul. Man kan köpa ganska schyssta grejer här. Men den där är ju precis beställd efter måtten pappa och Linnet vill ha då. Så ser det ut så här inne. Hey, it's fine, you can be here in the video. Don't you worry. Okej. Okay. Asante sana. Okej. Då ska vi kolla på pappa. Nu kommer vi till våran lilla fabrik som har gjort våra stolar och sängar och möbler överhuvudtaget. Mm. Och det är jävligt roligt hantverk. De gör en väldigt enkel gräs. Och sen så det här är ett gräs som växer naturligt i djungeln eller vatten. Och så väver de och gör såna här saker då. Och vi har ju alltså en bygga en ram i alla fall av trä. Ja. Vi får det våra sängar och allting. Och sen så ja, det sista vi har kvar här, det är en garderob som Linne får och titta på nu där borta. Ska vi gå upp och kika? Och så kan vi be honom berätta lite om processen och tillverkningen. Ja, vi går dit. Fortsätter filma. Häftigt yrke alltså. Hello my friend. Hello. Munu Buanji. Munu Kairu. I'm trying to learn. Yes. Yeah. Yep. I'm finally here. So he got the video camera here. Yeah, so can you explain a little of the process of how you making it? Okay. Yeah. Okay, and he just filmed. Okay. Is okay? Is that okay? Yeah. Yeah. Okay. It's only for our friends. Yeah. Yeah. So show him inside how to build a sofa. Yep. You need this here.
This is we call it bamboo. Bamboo? Yeah, this is our materials, ordinary materials. We call it Nangoneka in our own language. Okay, yes. Yeah, and you grow it around in... Yeah, exactly. Everywhere we are using this one. Yes. Yeah, and when we are reading, we just take one by one. We do like this sometimes. You see? Yeah? One by one. We do like this. Uh-huh. Going faster like this. This is how we are doing. Yeah, I see. Yeah. Yeah. So sometimes you build the frame first. Yeah, this with wood. We make the frame of the wood. Yes. Yeah, we make the wood like this one. Mm-hmm. And after that, we start here. We begin here. Going up here, we make some. This one we call some patterns, decoration. Yes, yeah, nice. And we're going like this up there. And when this one will be alright, it looks like that one. Yeah, it looks like. So, how long does it take to build a sofa like that? This one. Yeah, how long does it take for you? We spend almost 3 days to spend. 3 days. Not only me. Yeah. Three guys. Because one of them will make one, another one, this one, another one, that one. Oh, okay. Yes, so you're helping each other. Yeah. Yeah. Nice. We have carpenters and weavers. And weaver. But the black one, you paint it afterwards. We use blush, we paint. Yeah, you use, blush. It looks nice in black too. Yeah, that one. That's nice. The problem is with black sitting many times, it gets worn out. Yeah, it gets worn out. Yeah. So this is the wardrobe that you're building now. That is. Can I see inside? Wait, I'm going to look. We had this already, but it was broken here. Uh-huh. So he's putting this on. Yeah, okay. Yeah. So the frame was already here. Yeah, the frame we already at home. Yeah. Yes. Okay. Show how to do it. Yeah. Så här ser det ut då. Så det är otroligt mycket jobb och det är en jävligt häftig kunskap att kunna. Det är inte så många som kan det här. Bygga hela möbler liksom med strån. Nej, så det är jätteroligt att se. Mandarin. That's aubergine. Eggplant. Eggplant. Pumpkin, tomatoes. A lot of tomatoes, red onion. Fish, yiko fish, seeds, cabbage, potato, sweet potato. It's so many things to buy. Carrots. Yep. More potatoes. This is how the streets looked in Mzuzu, the market street. Everything is carried by bike. Yep. A lot of things. Beer and rice. Oh, they're selling a lot. Do they grow any rice here in Malawi? Yeah. When we go a lot of rice. Yeah. Do you know how to grow it, Linnet? They need a lot of water. Yeah, a lot of water, yeah. Where are we, Papa? We are in Vadisoga. Vadisoga. From our hus hör till, ska man säga. Mm-hmm. Det här är en vanlig liten afrikansk by. Så här ser det ut i bylivet. Så här bor de i sina hus. Väldigt vackert det här, alla kullar och allting. Solen håller på att gå ner. Det är väldigt fint. Så vackert runt omkring här i byn. Går pappa med sin lilla hund. En liten kiosk här nere. Cyklar. Här kan man verkligen finna sinnesro. Hönorna springer runt här. Barnen springer runt. Bobo! Molo buongi. Tiro bueno. Så som ni hör så håller jag på att lära mig lokala språket. Det är svårt, men det är roligt att försöka i alla fall.